Jag går ju vid slit. Ja. Jag ska ta in jag med. Slut. Jag vet inte vad du säger. Kajsa. Nej, Kajsa. Kajsa ska hon heta. Och Vilhelmina. Jag vet inte vad du säger. Ska vi sluta nu? Jan, Eva, Jana, vad du syns? Nog för idag. Eller? Åh, du är fin, gutten min. Och så är de så fina allesammen. Ja. Hej, du. Hej. Ska han säkert ha dig igen. Hallå. Hallå. Dudlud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  Det är cykel, kom. Kom cykel. Lite mer försiktig i hår. Kom. Aj, så fint.